Välkomna till Kungliga Vetenskapsakademin och den här presskonferensen då vi ska presentera årets Nobelpris i kemi. Welcome to the Royal Swedish Academy of Sciences and this press conference when we will announce this year's Nobel Prize in Chemistry. We will keep to our tradition and start in Swedish and then continue the presentation in English. And you are of course welcome to ask questions later on in either of these languages. Jag heter Hans Ellegren och är ständig sekreterare här vid Kungliga Vetenskapsakademin. Till höger om mig sitter professor Johan Åkvist som är ordförande i Nobelkommittén för kemi. Och till vänster om mig sitter professor Olof Ramström, också ledamot av Nobelkommittén för kemi och sakkunnig inom ämnet. My name is Hans Ellegren. I'm the Secretary General of the Royal Swedish Academy of Sciences. And to my right is Professor Johan Åkvist, Chair of the Nobel Committee for Chemistry. And to my left, Professor Olof Ramström, member of the Nobel Committee in Chemistry and one of the experts in the field. Årets pris handlar om ett funktionellt sätt att bygga molekyler. This year's prize is about an ingenious tool for building molecules. Kungliga Vetenskapsakademin har idag på morgonen beslutat att utdela 2022 års Nobelpris i kemi i lika delar till Caroline Bertozzi, Stanford University, Kalifornien, USA, Mårten Meldahl, Köpenhamns universitet, Danmark, och till Barry Sharpless, Scripps Research, La Jolla, Kalifornien, USA. Det tilldelas priset för utveckling av klickkemi och bioortogonal kemi. The Royal Swedish Academy of Sciences has this morning decided to award the 2022 Nobel Prize in Chemistry in equal shares to Caroline Bertozzi, Stanford University, California, USA, Mårten Meldahl, University of Copenhagen, Denmark, and to Barry Sharpless, Scripps Research, La Jolla, California, USA. They received the prize for the development of click chemistry and bioorthogonal chemistry.